beat, high tech, drop the beat, nigga. Yes, as you learn. Hej och välkomna till Louis spoilar saker. Det var ett tag sedan jag gjorde det här. Och jag vill såklart prata om Rogue One, A Star Wars Story. Och jag varnar redan nu, jag kommer prata spoilers. Så varning för spoilers, har ni inte sett filmen så stäng av den här videon och kolla på min spoilerfria recension som finns på min kanal. Eller gå och se filmen och sen kolla detta, för jag kommer prata spoilers, så varning för spoilers. Ja, var ska jag börja? Jag älskar den här filmen. Recensionerna börjar komma in nu och folk antagligen hyllar den och säger att den är okej. Och det är väl det som jag har problem med, för jag tycker att filmen är skitbra. Och jag ska förklara lite varför jag tycker att den är så bra. Och men lite om filmen, så det handlar ju om hur dessa rebeller fick tag i ritningar till dödsstjärnan. Men man får följa då karaktären Jyn Erso, som hennes pappa då, det är han som har varit med och skapat dödsstjärnan. Och han blev tagen utav imperiet och när hon var liten och hon har hållit sig gömd. Och han gjorde detta för att han ville dra ut på det, och så att han kunde lägga en svaghet i den då. Och ja, det är han i alla fall som skickar en sändning så att de ska få reda på det här och att det finns en svaghet. Och det är deras, hon skickar till sin dotter och de då ska försöka stjäla de här ritningarna då, som finns på en planet som är imperiets dataarkiv då. Och då får de här människorna som vi presenteras i filmen ska ju i princip göra det omöjliga möjligt då. Och jag är ett stort Star Wars fan jag har växt upp med det. Jag kanske inte haft alla leksaker eller alla samlarsaker som spel och grejer, men jag har sett filmerna alltså mängder av gånger. Och precis som många av er, jag har sett Star Wars jättemycket. Och det som gör Star Wars som i episod 4, 5, 6, det är karaktärerna. Det finns väldigt många alltså älskvärda karaktärer som man känner, man lär känna och grejer så. Och sen så kommer såklart episod 1, 2, 3 som inte var bra alls, tycker jag. Det vet ni om varför. Men i alla fall, för att komma tillbaka till karaktärerna. Rogue One är inte helt perfekt, det håller jag med om. Men den är tillräckligt bra för att ha ett bra betyg. Och det jag sa i min spoilerfria recension är att jag tycker att vissa av karaktärerna kanske borde fått mer tid på bild, eller att man lär känna karaktärerna mycket mer. För det är rätt många nya karaktärer som vi lär känna. Eller vi introducerar utav nya karaktärer. Och jag sa också i min recension då att jag tycker att filmen borde varit längre, så att man så hade kunnat utforska mer de här karaktärerna, som till exempel Jyn Erso, som är ska vara huvudpersonen. Men det är hon inte riktigt, det är hon och Cassian som är huvudkaraktären, tycker jag. Men man får inte riktigt, hon får väl den mest backstory i filmen då, och Cassian får ju inte riktigt det då på det sätt som man hade kanske velat ha. Men jag tycker ändå att det fungerar bra, för de här gett honom mycket mer bakgrundsstora grejer. Då kanske han blir som en ny Han Solo. Och vi har redan en Han Solo. Vi vill inte att han faller, att det blir en ny Han Solo. Det vill inte jag. Och jag tycker det fungerar bra. Samma sak med K2SO. Han är alltså skitrolig, den här roboten som är omprogrammerad och som en bieffekt. Och säger han precis vad han tycker och tänker. Och när han pratar, jag skrattar till flera gånger. För han är hur rolig som helst. Och jag vill se mycket mer av just honom. Donnie Yens karaktär Chirrut Imwe och Wang Yangs Base Malbus. De två är kompisar, de är ett team de två i filmen. Man ser att de har en sån här liten bromance, de två har hängt med länge. Men man får inte se detta som en bakgrund, man får ingen backstory till detta, hur de blir vänner och varför och så. Och Donnie Yens karaktär igen säger, han ska gå iväg eller någonting, då säger den andra, you need luck, då säger han, no.
I have you. Alltså man ser verkligen att de är väldigt tajta. Och samma sak med Forrest Whitakers karaktär Saw Gerrera. Han har varit med i Star Wars Rebels, tror det var, eller Clone Wars-serien. Men han, den karaktären tyckte jag var lite speciell, alltså lite felplacerad. Men folk nämnde, och han lät som jättekonstig och grej. Visst, han lät konstig, och de jämförde honom med Immortal Joe från Mad Max. Men nej, jag håller inte med där. För Star Wars är fyllt av olika raser, karaktärer och folk som pratar konstigt. Och ska man hacka på honom för att han pratar konstigt? Ja, hur, vad fan gör de i episode 1-2? Det kan inte bli ventilationshaft, till exempel. Det finns jättemycket karaktärer som pratar konstigt i Star Wars. Och visst, han stod ut lite, tyckte jag. Men det är ingenting att, ja, filmen är dålig för att han så. Men det vill komma till att det finns många karaktärer i filmen som vi får för lite tid att lära känna. Och det är väl det enda som jag kan klaga på i filmen. För i övrigt så är filmen hur jäkla bra som helst. Det är en sidostory som utspelar sig i princip parallellt med episod 4. Alltså inte parallellt, men kanske en vecka innan, en dag, två dagar innan. Alltså det. Och det är någonting helt nytt, men det känns bekant. Och det är skitigt, det är rätt så våldsamt på sina ställen så. Och man känner av att det är ett krig. Alltså det är som vissa säger också, att det är som en krigsfilm. Och det är det. Och det jag gillar med den här filmen är att första akten är sådana att den sätter upp karaktärerna och grejer, vilket jag önskar att de hade kunnat gjort lite mer, eller att man kanske fått en uppföljare till då, eller en prequel till den där, jag vet inte. Men jag vill se mer av dessa karaktärer. Och sen hur de sätter upp själva storyn, vad de ska göra och grejer. Men och sen med själva tredje akten, filmens klimax, det var, alltså det är det bästa i, alltså, slut, alltså klimax i en Star Wars-film någonsin. För jag tycker att det är så bra, det är så snyggt, det är intensivt och specialeffekterna med blandning av praktiska effekter och specialeffekter, det är så jävla bra. Och det finns många små så här hints, eller inte hints men små påskägg kan man väl säga, eller godsaker som gör kopplingar till episod 4. Som till exempel den där skurkarna i Mos Eisley-baren där. You better watch yourself, we're wanted men. De två kommer, stöter de på där, och man får se R2 och 3PO. Och även generalen, eller jag vet inte om han var general, så att säga. Vad han heter. Admiral Radus, som var med i episod 4. Han var ju med och styrde över dödsstjärnan, kan man väl säga. Han sa... Ja, admiralen då. Och han är ju med nu, även om den skådespelaren har dött sedan många år sedan tillbaka. Han har gjort något digitalt. Och jag hade inga problem med det. Jag tyckte det såg hur bra ut som helst. Det var ingenting jag tänkte på. För om man går in och ser filmen och man vet inte att det där är digitalt, då tänker man inte på det. Jag tycker det fungerar bra. Och jag har läst lite recensioner nu. Folk säger, ja, jag tycker filmen är bra, men de hade velat se mer Darth Vader i filmen. Och jag tänkte, nej, Darth Vader var med så mycket som han behövde, för filmen ska inte handla om Darth Vader, det ska handla om de här rebellerna och hur de fick tag i ritningarna och grejer. Så att det är en egen story, en egen film som kan stå på egna ben utan att dra in massa saker från det gamla. Och jag tycker att de gör det bra. Alltså, tror mig inte fel, jag tycker Darth Vader är mäktig. Han är den största, mest badass skurk någonsin. Och när han är med i filmen, alltså, för man får se en scen där. Men sen finns en scen i slutet då när han verkligen går bananas. Det är så jävla bra, det är snyggt. Jag fick nästan gåshud och satt så här, oh shit, det är, wow, detta är så bra. Men det var så bra, men det räckte för med den lilla dosen som var med. Och sen när de knöt ihop säcken då med filmen. Det var lagom mycket Darth Vader. För den här filmen, som sagt, är en egen story som står alldeles utmärkt på egna ben. Och inte behöver förlita sig på de andra Star Wars-filmerna. Och det är det jag tycker den gör så bra. För som sagt, jag älskar Star Wars, men inte episod 2-3. Jag tyckte om The Force Awakens. Men som många säger, så är det, det känns mer som en chansning. Som en liten en soft reboot som påminner mycket om New Hope. Och det är det. För man kollar på dem så här sida vid sida. Det händer ungefär samma saker.
Men det Force Awakens lyckas med bättre än den här, det är att sätta upp karaktärer som man lär känna mycket bättre. För Star Wars handlar om karaktärer. Och Force Awakens introducerar Poe, Finn, Rey, BB-8 och Kylo Ren. Det är fem karaktärer. Och de kommer vi se mer av sen i nästa film. Men de gör det jättebra med karaktärerna. Men storyn är väldigt lik The New Hope. Och de tar ett säkert kort med att köra samma tema. Men det är just det som jag tycker gör Rogue One till den bättre filmen. För att de gör någonting nytt. De gör något eget utan att förlita sig på gamla saker. Och de gör det bra. Det är en del av Star Wars. En liten story på en liten plats. Men som man känner ändå av kommer ha konsekvenser för det stora hela sen. Och det var just det jag gillade i filmen. Det var jättemånga bra skådespelare. Folk har sagt att de inte agerar bra grejer. Då ska vi snacka bra agerande. Kolla på 1, 2, 3. I don't like sand. It's rough. And it gets in everywhere. Bla bla bla. Ni vet vad jag menar. Det är jättemånga bra skådespelare. Och jag tycker det fungerar bra i filmen. Men som sagt. Plus att musiken. De har gjort sin egen titelmelodi till filmen. Och även använt den lite gammalt så. Och jag tycker det fungerar bra. För eftersom filmen vill stå på egna ben, precis som Creed gjorde för Rocky-serien. Den stod på egna ben, hade en egen melodi och den fungerar skitbra i mina favoritfilmer. Och den här filmen gör samma sak, en egen melodi. Inte lika pampig som såklart som Star Wars och grejer så. Men det fungerar bra, det är ändå Star Wars som man känner det. Och det jag tycker, alltså bara öppningsscenen när de presenterar Lucasfilm, tänker man, okej, hur ska de göra? Ska de presentera den där gula texten som kommer? Eller kommer de göra någonting helt nytt? Det är en ny film. Ska de flytta sig på det gamla? Nej, de tar sin egen väg. Man får ingen gul text när man får reda på saker. Det är bara att börja på direkten. Och sen får man titeln Rogue One. Det räcker. Filmen är sin egen film. Och den är jättebra. Specialeffekterna och allt sånt där har jag sagt. Det är något av det bästa jag har sett. Alltså det är så snyggt. Och det är så bra. Filmen är rolig också. Som sagt, det har många karaktärer som säger roliga saker. Alltså det är en ändå rolig film på sina ställen med de här karaktärerna. För det är ju ett gäng främlingar. De har inte träffats förut. De försöker lära känna varandra medan de ska kriga här. Och man får inte någon direkt tidsuppfattning hur länge det är. Om det är som sagt 2 veckor eller några dagar och grejer. För när filmen håller på i sin klimax där och grejer, det är ju en fest för när den tar slut, det är precis när episod 4 börjar. Precis man ser Leia där och hon lägger ritningarna i R2-D2. Hon har precis fått dem i den här filmen. Och de väver ihop det skitbra med praktiska effekter, riktiga inspelningsplatser och grejer. Och de expanderar universumet mycket mer. Och det är... jag tycker det är skitbra. Och som sagt, jag har läst en del recensioner och tittat så. Och folk säger, ja den är okej, jag tyckte det... alltså det känns inte riktigt som Star Wars. Skitsnack. Detta är så Star Wars som det bara går. Det är smutsigt, det är... Man känner av att det har varit krig och grejer. Saker är förfallna och skitet. Och det är så också. Men det är också väldigt snyggt foto. Någon sa att det är mycket skakiga kameror och grejer. Nej, det är det inte alls. Alltså jag, som ni förstår, jag tycker om den här filmen. Och det finns folk som säger att den är helt okej. Nej, den är inte helt okej. Folk har jämfört den och gett den samma betyg som episod 1, 2, 3. Och nej, denna filmen är så jäkla mycket bättre än episod 1, 2, 3. Enligt mig så är det den bästa Star Wars-filmen sedan The Empire Strikes Back. Så min lista är Empire Strikes Back, sen kommer Rogue One, sen kommer New Hope, sen kommer Jedis återkomst, sen kommer The Force Awakens, sen kommer 1, 2, 3 på delad sista plats. För jag är Star Wars-fan, jag tycker om filmerna, men inte alla. Och jag kan känna att vissa filmer är dåliga och det är exakt just episod 1, 2, 3. Men denna filmen är bra, den står på sina egna ben och det är en ny story med nya karaktärer som jag hade velat lära känna mer. Men vi kommer inte få göra det som sagt, jag har sagt att det är spoilers men
Ja, alla dör. Och det kan man nästan ana från första början. Men det är ändå, det blir ändå emotionellt mot slutet. För man har lärt känna dem lite grann i alla fall. Men man får inte det där shit, att man blir jätte så här, heartbreak när allting går skogen så. Men det är ändå tillräckligt för att man ska känna någonting för karaktärerna. Men jag hade velat lära känna dem mer. Att filmen var en halvtimme längre, en timme längre. Det kanske kommer en director's cut sen där man får se mer. Men det var väl, alltså det är väl det enda som jag kan hålla med om. Folk som tycker att, att filmen har lite problem. Och det är ju med karaktärerna. Det är många karaktärer. Och man får lära känna dem alldeles för lite. Det är väl enda. Men resten, filmen som en film, det är en fantastisk actionfilm, science fictionfilm med bra krigsscener och grejer, och allting är helt jävla magiskt bra. Så ja, jag står vid mitt ord och jag gav just Rogue One 5 av 5, och även den har brister som sagt, som med karaktärerna. Jag gav The Force Awakens också 5 av 5, för jag tyckte det var en jättebra film. Plus att man lär känna karaktärerna mycket bättre där. Men sen har vi ändå följt den historien. Vi har en väldigt bra story tillbaka, och om vad som har hänt och hur det byggs upp till den filmen. Och vi får se massa nya karaktärer som vi redan känner igen. Här får vi helt nytt från start. Och jag tycker ändå det funkar bra. Men man kanske borde lära känna dem lite till. Och det, som sagt, det är det enda. Och jag vet att jag upprepar mig om karaktärerna, men det är väl den enda bristen som filmen har. Du borde fått mer tid till karaktärerna. Men i övrigt är det en helt jävla underbar film som är skitbra. Det är jättebra action. Filmens klimax, alltså det är det bästa som gjorts i en Star Wars-film. I shit you not, det är så jävla bra. Och det som säger något annat, den är en nerf herder. Tills nästa gång, hej då och god jul och gott nytt år.